Ja, det verkar finnas ett omättligt behov på att veta vilka beten som folk använder. Och jag får ofta frågor så, vilket bete kör du med där och vilket bete rekommenderar du till detta och så vidare. Jag visar mina 5 favoritbeten 2025 i denna filmen, och förra året så gjorde jag mina 5 favoritbeten 2024. Det är ju inte så att jag har slutat använda de betena och att de är helt ute nu. De kör jag ju fortfarande med. Men jag kan ju inte göra en film med samma bete en gång till. Det har tillkommit lite nya beten och jag har hittat lite nya favoriter och de tänkte jag visa er. Och en sån som tillkommit bete, det är en sån här gökwobbler. Den börjar jag använda sent i höstas. Och det är en sån wobbler som man rycker hem. Och en av favoriterna då som jag har hittat här, det är en som heter Westin Jerkbite. Och det finns ju då lite olika varianter på dem med olika skedar och så vidare. Jag kommer ha en annan film där jag visar mer med själva tekniken, men ser ut sådär. Långsmal wobbler, en ganska smal sked också. Och den har blivit en favorit nu under våren. Så jag brukar börja med den på alla ställen. Och det ska jag göra nu också. Och ni som har tittat på mina filmer, ni vet ju hur jag brukar parkera mig jämfört med grunden och sånt. Så det är inga konstigheter. Just här där vi ligger är det 3 meter djupt under aktorn. Det är lite grundar där in på det hållet. Nej, just den här ville de inte ha nu, men den här gången, eller så är jag ingen fisk, så kan det ju också vara. Men det här är den som går djupast av de Westin jerkbaitarna. Jag har en annan också som heter så mycket som Gravity Twitch och som är en Savage Gear. Och den har lite mer djupgående sked, lite bredare sked som gör att den dyker ner lite djupare. Så jag ska faktiskt testa med den ett par kast också, bara för att se om jag kan trycka ner den på botten och få fisk på det viset. Men den här ger lite större motstånd, så det är lite jobbigare att veva hem. Bråkar lite mer liksom. Kom en fisk i första kastet med den. Det känns faktiskt som en gädda. Eller är det en närborre? Vad fan tar mig en närborre? Kan det ha varit en slump liksom att den här klev på i första kastet med den nya wobblern? Jag tror inte det, utan det var bara att den här gick på rätt sätt idag. Nästa gång är det den andra som går på rätt sätt. –38 centimeter. Som sagt, jag bytte till en Gravity Twitch och den har lite bredare sked. Jag kommer att prata lite mer om de olika teknikerna jag ska använda när jag fiskar abborre, eller som jag använder när jag fiskar abborre. Jag påstår inte att mina tekniker är de bästa eller de mest fulländade, men det är de jag kör med för tillfället och som jag tycker fungerar bäst.
Och för att inte missa det avsnittet där jag pratar om de olika teknikerna så bör ni ju trycka tummen upp på den här filmen och prenumerera på kanalen så ni inte missar någonting. Så fortsätter vi köra här och se om vi kan få fler fiskar. Nu är det inte meningen att detta ska vara liksom en film med mycket fisk, utan nu ska jag visa upp mina beten. Så att sista kastet med denna här, sen byter jag bort denna mot nästa bete så jag ska visa. Kommer en fisk till. Ännu en abborre. Så. 33. Så, då lägger vi detta åt sidan. Så, nästa bete att testa, det är en Säterman. Baby Goat heter den här. Det är som en gammal twintail jig kan man säga. Men den här har jag blivit otroligt förtjust i. Firecraw tror jag den heter. Kan kolla. Just det. Det är en sån här Baby Goat Firecraw. Och den ska vi köra nu här. Också ett bete som jag upptäckte sent under förra året, faktiskt efter jag gjorde den andra filmen. Den här har varit otroligt bra till gäddor också får jag säga. Och den finns i olika storlekar. Det finns en microgoat som är pytteliten. Som jag inte använder. Jag har testat den någon gång och fått små abborrar på den. Sen finns det en goat som är en större variant av denna. Och den kan vara bra både till gäddor och abborrar. Vad har hänt här nu med denna? Har den blivit förlamad eller? Så där ser den ut då. Just det. När man tar upp dem ur paketet så är där liksom sitter själva tailarna ihop. Så med en liten, de är liksom så, sitter ihop där, växt ihop så man får klyva dem. Sen är den redo att köra. Får vi se om den funkar då. Det var napp i alla fall. Bommade den av någon anledning. Så, det får bli sista kastet med denna. Sen är det dags för byte, visa nästa bete. Och när jag ändå håller på med de här Säterman så tar vi en annan Säterman också som jag är väldigt förtjust i. Och det är deras såna här jiggar som jag tror heter Minnows. Heter de. Det kan vi kolla, vi har ju paketen här. Minnows med Z där på slutet. Det är viktigt, det ser häftigt ut. Och, men heter man Säterman så gör man. Och den finns lite olika färger. Och ja, jag har fått fisk på de flesta av de färgerna jag har testat i alla fall. Men jag är extra förtjust i de här lite rödaktiga. Den här heter inte, den heter inte Firecraw, den heter något liknande. Men en röd sån. Mina jiggar där fiskar jag på med olika skallar. Men jag har blivit mer och mer så att jag använder de här
så kallade näddskallarna, de som är platta liksom. De har blivit förtjust i. Och så har jag dem i lite olika vikter från typ 3 gram och upp till 10 gram. Och sen är det då för det mesta med en krokstorlek 3,0 är det jag kör med till de här jiggarna. Jag tycker det blir en lagom storlek. Så det är väl så det ser ut. Tekniken också för att fiska jigg och sånt kommer i en annan film som sagt. Glöm inte prenumerera. Antingen är det dåligt med fiskar eller så är det så att de vill inte ha gummibeten idag. Ett napp hade jag på babygoten. Det var napp i alla fall. Jag pillade på det men tog inte riktigt fullt ut. Den ville de inte heller ha. Så att, men det är fortfarande en av mina favoriter, även om den inte var bra just här, just nu. Det kan ju vara så att jag har lagt mig på ett ställe som är dåligt. Men ska jag hinna få färdigt en sån här film så måste jag liksom ha lite tempo i grejerna. Sen får jag fiska vidare under dagen så jag kan klippa in sen under dagen när jag har hittat fisk och så. Men för själva genomgången med betena tar jag här. Nästa bete är ett så kallat chatterbait. Och just den här är då, ni ser där en sån sked i framänden, den vibrerar ju som söronen här. Det här är då Darts så kallade breaker blade. Och så har jag satt en Renstein curly tail på den där. Eller beastly tail eller vad de heter. I alla fall det är en rensjigg. Och då får vi se om den ger något. Om man tittar på spötoppen här tror jag så kan man se hur den vibrerar med den här typen av jigg. Här är ett klipp med ett chatterbait under vatten. Men det är med en annan trailer eller svans än den jag visade upp nyss. Jag skulle tro att en av anledningarna till att dessa abborrar inte hugger är för att de är för små. Men ni kan se att betet vibrerar kraftigt i alla fall. Såg du det i hugget där? Det var en som attackerade här precis bredvid båten. Ja. Så jag ska testa en annan sån här. Med en paddelskärt. Fortfarande en chatterbait. Men medan den förra hade en så kallad curly tail så har den en sån här paddelskärt. Och det är fortfarande en Darts breaker blade. Och så är det en Renstein jigg där. Och så tog jag ett annat spö här som är lite kraftigare. För att jag ska kunna göra bättre mothugg tänker jag. Då var det knut på linan ser jag. Det var inte så bra. Då får vi fixa sen. Det var ju som sagt ett rejält hugg här rakt bredvid båten. Men abborrarna är inte ensamma om att jaga runt på grunden, utan det finns även andra rovfiskar som glider omkring och letar föda. Högde på on the drop. Nu är det väl ändå en gädda för att detta känns alldeles för bra.
Eller för stort rättare sagt. Alltså är det svenskt rekord i abborre kanske. Ja, ibland blir det ju så att de hugger medan det faller. De är lite bökiga att ha att göra med nu på sommaren, gäddorna. Ner med dig i homen då. Så vi hovar den så. Sen får den vara kvar där lite grann. Och återhämta sig. Även om det är skönare när de är lugna och stilla. Sådär. Sen brukar jag gilla att sätta mig gränsle över fisken. Så att de inte kan fara runt för mycket i båten. Så här. ...74 centimeter. Snabbt ner med den i vattnet. Så det misstaget många gör när de får gädda på sommaren tycker jag det är att de tar upp dem i båten direkt. Jag vill låta dem vara kvar 30 sekunder kanske eller så de hinner dra i sig lite nya andetag, upp med dem och så snabbt tillbaka. Så ska det inte vara någon större problem. Då är det väl lika bra att jag tar fram min gäddräknare också och sätter den så man vet när dagen är slut. När man ska summera eller när Mats och Peter begär lunchrapporten så man vet vad man ska, så man svarar ärligt. Oj. Jag får nog ta och titta till den här knuten. Ibland går det lättare att klippa av härvan och liksom knyta om det. Och för er som inte vet hur man knyter ihop två flätlinor så har jag gjort en video om det också. Den är visserligen på engelska men det går att förstå den då. Att det är lite knixigt när man sitter i båten. Det gungar lite grann. Och framförallt så blåser det så linändarna fladdrar ju omkring här så det är svårt att få någon riktig. Så. Good to go. En knut till. Jag tror fan det kärvar när man kastar. Jag fick ju ta av lite lina där för det var ytterligare en knut så jag tog av de yttersta 5 meterna eller vad det kan ha varit. Och så får jag göra en ny sån här liten. Och jag vill ju helst ha lite fluorokarbon eller nylon längst ut. Så jag har flätlina på rullen och sen sista mindre än 1 meter vill jag ha. Typ 60-70 centimeter så är det fluorokarbon. Jag har fått för mig att det håller lite bättre när man får bottennapp och sen tycker jag att det syns lite mindre. Ibland får jag för mig att de ser flätlinan. Och inga bevis för det. Men man får för sig grejer när man är fiskare helt enkelt. Men vill ni lära er göra den här knuten då? Hur man knyter fast nylon eller fluorokarbon med flätlina. Så den enklaste tycker jag är en som heter Red Phillips. Och jag har gjort en video på den också. Som ni kan kolla in. Kör ett kast i med den då. Eftersom det har strudlat lite grann med knutar och grejer på linan. Så nu sista kastet här. Sen har jag ett bete kvar eller 2 bete kvar att visa.
Det var ju napp ju. Där kom den. Abborre detta också. Darts Breaker Blade. Ännu en schysst abborre faktiskt. 36. Och ni som följer mig, ni vet ju att jag har den här jakten att jag jagar 5 över 40 centimeter. Alltså, eller 5 från 5 olika sjöar. Denna sjön har jag faktiskt inte fått någon i. Så den är ju kvar på listan. Jag måste få en 40 centimeter här. Och nu har jag fått 3 hyggliga. Och jag hoppas det kommer under dagen här. Okej. Nästa favorit är ett så kallat creature-bete. Det här är en Sisocomb. Jag tror det är Illex som tillverkar dem. Sisocomb har sådana 1000-fotingsben där som vibrerar. Just nu är den riggad på, jag tror det heter Tokyo Rig. Men man kan köra den på dropshot, man kan köra den på Carolina. Och ofta kör jag den bara på nedskalle. Så även den en favorit. Vi får se om den kan leverera. Regn är ju ganska onödigt när man tänker efter. Har det napp där? Det var det nog. De har trätt upp den här. Jag skulle tro att det var ett napp jag hade. Jag har ett kast till ditåt då. Gör ett kast åt det hållet då. Blåser det på här. Då blir det lite jobbigare. Linan blir i en båge och lite svårare att hålla total koll på detta. Jag ska testa med en annan. Jag ska testa den som en vanlig nedjigg. Som jag sa så kan man även köra den som på en nedskalle. Så jag ska testa det nu. Kastar i medvind med så lite lättare skalle, så när det kommer sådana här vindbyar och sånt så blir det svårt att hålla exakt koll, för då blir linbåge hur man än bär sig åt, tycker jag. Men har jag den i medvind blir det inte så mycket båge av det. Ja, så ingen fisk här. Gummibetena har inte varit så där levererat än så länge idag. Tar vi undan den då. Det finns lite olika skedar och den som jag tänkte visa här som är en favorit, det är den här. Bestämt för mig att den heter Baby Bite. Jag hoppas jag har fått rätt på namnet nu. Ganska stor sked. 2-4 meters djup ska den gå ner på. Och när den går på botten där så tuggar den liksom så. Jag gillar när den går liksom så och hackar i botten. Så detta blir den sista favoriten för idag. Gått ner och fastnat i något. Så fort det sätter sig något skit på krokarna så funkar de inte som de ska.
Här går den ordentligt och tuggar botten. Nej, ni ser där, det hänger sig, den går så djupt, eller så tuggar ner sig lite för bra här, så den passar inte till detta djupet. Så jag ska byta till, den har ju en kompis som är lite mer grundgående. Så jag ska testa den istället. Nej. Den har ju en sån här som är lite mindre sked. Som då ska gå på 1 till 2 meter. Jag tror den passar lite bättre här, så vi testar den också. Men just den där djupgående har varit en favorit. Vi får se om den duger till något också. Och sen när det fastnar skit, det är ju nackdel med wobblers att när det väl fastnar skit på krokarna så slutar de ju fiska. Eller simma i alla fall. En spinnare eller en jigg kan ju fortsätta fiska fast det hänger lite kladd på kroken. Nej, ett sista kast här. Ja, det blev 6 favoritbeten där tydligen. Jag hade tänkt 5, men det blev 6. Och favoriterna, eller de som gav bäst resultat, tyckte jag var lite större beten idag. Chatterbait, en sån här breaker blade med en rännstenkropp på med paddelstjärt. Och sen fick jag ju även på den här gravity twitchen. Var ju bra. Så nu kommer jag fiska vidare på det här stället och fiska av det lite mer ordentligt. Lägga lite tid på de här beterna som har levererat. Och det är ju en sak att folk frågar vilka beten man har och sånt. Men man glömmer nästan alltid fråga, hur tog du hem betet? För det är ju minst lika viktigt. Och det kommer en film alldeles snart, hoppas jag, om jag blir färdig med den. Där jag kommer att berätta hur jag tänker, hur jag vill fiska mina beten, mina olika beten. Så prenumerera på kanalen så ni inte missar den. Nu ska jag avrunda den här spotten, för det är första stoppet idag. Jag har många platser att fiska av sen innan jag kör hem. Och medan ni väntar på nästa film så kanske ni vill titta på någon av dessa filmer som jag har gjort tidigare.